Joakim Brandt sa ju själv att Ladybug, de har ju tränat bägge två. De är likvärdiga kapacitetsmässigt. Det närmar sig nu, pulsen stiger inne i startboxarna. Finns merparten av hästarna som ställer upp i 2020 års derby. 1,5 miljon till vinnaren, alltså in med två Everest Voice. En startkvicke som rids av Rafael de Oliveira. Sen vann jockeyklubbens jubileumslöpning från start till mål från spår 1. Och med tanke på att hästen är 1 i struken i det här loppet så är det Everest Voice som har det invändiga läget. Anders Gråberg in med Tilly in action. Nu är det få hästar kvar. Dags för galoppdarbyt. Två hästar kvar. En av dem är Reinade Vega nummer 10 och sedan 13. Ladybug ska också in. Sedan ska vi vara redo. Nu är det nära. Dagens höjdpunkt, galoppdarbyt nere på Jägersro. Mycket nöje med de 2400 meter som det här loppet innebär och så mycket som väntar vid målningen. Det är en jämn start och alla får en bra start framförallt. Väldigt bra start till en action. Grey Flash är väl de som är lite långsammare. Bull och Wall Street skickas framåt och går till ledning. Nästan som nackåren reser sig när den här väldiga galoppören tar de enkla stegen mot täten. Bull och Wall Street, förhandsfavoriten i täten in mot den första kurvan. Var det Grey Flash nummer 9 som tappade lite i starten? Som tvåa finns nummer 3 Joker, det är de två förhandsopponenterna. Ett jämnt fält ur kurvan och möter nu upploppet för första gången. 12 Bull of Wall Street i täten, lugnt och tryggt, Julian. Nu ska Carlos Lopez försöka trolla bort den sådär 500 meter av loppet här. Och det är där den hästen har fått sin drömposition i front. Vad säger du om positionen för 3 Joker då? Ja, en drömposition även där. Han ligger snett utvändigt om favoriten och har... allt i sina händer just nu. Elva Harry är det som är ute i tredje spår en bit ner, liksom nummer 7 Maria Appel. Det är den hästen som Peter Unterstein är travtränare med och deläger. Tempot, känslan där, vad har du? Jag tycker det känns ändå ganska rimligt tempo just nu. Det är ingen som är sådär hängd riktigt. Man börjar rida lite nu på Malbec, Reine Vega. Joker ligger fortsatt fint till. Bull & Wall Street bröt ut ett spår i kurvan. De är in i kurvan. Och det var inget, det är inte positivt, men håller fortsatt ledning. Joker skuggar Bull & Wall Street. Det här kommer bli spännande. 12 Bull & Wall Street där framme ökar nu tempot ytterligare. Det är 3 Joker som följer med ganska lätt där bakom faktiskt. Maria Pell var den som försökte i spåren, men det börjar spricka upp lite nu. Det utkristalliserar sig en duo i derby. Där framme nummer 12, Bull of Wall Street, nummer 3, Joker följer där bakom. Det är en bit ner till resten. Kurvan kvar och upploppet för nummer 12, Bull of Wall Street. Där bakom jagar Mr. Ascots nummer 3, Joker. De här två i särklass. In mot upploppet nummer 12, Bull of Wall Street, fortfarande med initiativet. 3 Joker är på utsidan, 3 Joker kliver fram, 3 Joker försöker invändigt Bull of Wall Street. Det är Lopez invändigt. Fick ryggen på favoriten Bull & Wall Street och vilken upploppsduell vi får se. Gud vad härligt. Och vilken duell. Redan 600-700 meter före mål. Jag skulle säga 800. Alltså redan 800. Vi kan väl börja visa därifrån, det kan vi ta sen. Jag ska inte stressa. Vänta. Vi måste gå ner till Mattias som finns med segertränare Nils Petersen. Herre jösses, vilken galoppör. Prestation. Fantastisk prestation. Det var ærligt løb mellem to fantastisk gode hester. Vi var hen der trækket længe, så tror jeg. Fantastisk opløb. Og Anna sidder hjemme på ret absolut en masse tillykke. Hvor er det for hest, du har i den her? Jeg tror ikke, hvor god han er endnu. For at være helt ærlig. 2-4. Okay, tage 2. Det var nok det længeste, men... Han gør en chef, Carlos, det er fantastisk.
jobb i en hel ställe står och tattar igen så här kommer jag in. Det är en stor fordring med handen och otroligt bra. Hur upplevde du upploppet av den här superduellen? Jag fick lite mer mot min bröst än detta cirka. Det var fantastiskt bra som man ser, det tog god hästar. Det var en fantastisk häst också. Och jag tror att vi ser till framtiden att vi kan uppkomma lite i distansen, men det var en god häst. Hur stort är det att vinna det svenska Dorbyn? Så jag försöker vinna i Sverige här, Stockholm Cup, där vi lyckas. Grattis! Tack! Det är inte första gången Nils Petersen vinner galoppdarbyt från Han gör alltså hela loppet på helt egen hand. Och då säger han också själv att 2400 meter är i längsta laget också. Joker gör en otroligt bra insats som två i mål. Men Bull of Wall Street, ja vilken resa. Ja, det var häftigt att se, alltså sista nästan 1000 meter. Det är redan där folk skulle gå på 1000 meter. Ja. Kan vi börja på 250? Alltså, kan vi bara ta ett kort ögonblick till Inblickfält från början, Erik Söderberg och Mr. Ascot. De är alltså tvåa med en fantastisk häst nu, Joker. Det vill sig inte alltså. Nej, men det är ju, det handlar ju om att det ska stämma just på detta och med rätt häst. Och att du inte ska möta fel häst. Och att inte möta fel häst och allting. Så att det, ja, nej men det... Det här är ju ändå någonting extra i hästkapplöpningsväg. Två hästar som går ifrån över. De utklassar de andra. Ja, men det gör de, det gör de. Alltså, Jakob Hansen ligger i rygg, väntar, han är ju fortfarande på manar, så det är ju så att han sitter still och väntar på några ring. Full marschorder på båda hästarna in mot upploppet, och de som du säger, här de lämnar av. Här trodde jag att Joker skulle ta sig förbi. Det trodde jag med. Det gick en skalle på Bull of Wall Street. Och han vägrar, han är som en mer byggd, lite som alltså ett stridsskepp. Ja. Bull of Wall Street. Han kommer upp i en fart, han håller den, han vägrar ge sig. Ja. Och just den här duellen som man ändå får se, när de redan 1000 kvar, att de börjar sätta ökar. Man ser på Carlos Lopez, han är tydlig i sin ridning. Kom igen, nu ökar vi, lägg in en växelkompis. Och direkt får han svar, och de börjar direkt redan där, vid 1000 kvar, öppna upp. Och man ser att de andra ryttarna som ligger bakom, runt kurvan, så sa jag det till det. Alla sitter väl i hand. Det är Andreas på Malbäck och Daisy på Rainy Vega. Det är de som börjar gå lite och mana på. Resten satt ju fortsatt fint i hand. Tills man svänger in på bort den långsidan och tempot skärps. Då när Carlos Lopez ber om att Bull of Wall Street, att nu ökar vi. Då går det, då är det bara Joker som kan hänga med i de här tempoökningarna som sker. Och det är maffiga 1000 meter vi får se. Han är starkast. Han är också snabbast. Kvick från start. Ja, väldigt kvick från start. Väldiga galopper. Väldigt kvick från start och rör sig så lätt. Han rör sig så framåt så lätt. Han har inga problem med någonting.